Det är bra. Filmat. Ja, och jag sitter här hos Askers med en låda DVD:er som jag signerar. Så många som jag nu hinner fylla visit här. Gör det här i smyg. Ja, tack så mycket. Ha det gott. Ja, det gör jag inte, men... Så jag har lite diverse pennor med mig. Det är guld på framsidan den här gången. Och så blir det en lila klubb på insidan. Så jag gör liksom så här att jag skriver mitt namn där. Och så gör jag lite monster under där. Så. Och sen på insidan också här då. Så tar jag en lila penna. Jag gör samma sak där. Så är det, så kom till Askers. Där kommer nu nya signade DVD:er hit till på plats. Ja.